hand om ledning, visst är det det? Ja. Och André hänger med Henning. Och, hänger med. Och så kommer det att gå där, Gunnar. Det är svårt att säga. Och när han hänger med Henning för länge, då går det inte nog fort, för han har inte den här riktiga toppspeeden inte. Nej, men vi ser allerede på nedre del här. Henning Solberg får en lute på resten av gänget här då. Ja, han gjør det med sabben. Uansett hva vi setter den gutten i møtet, så kjører han fort bil. Det er det jeg så vi fører her med tvåa i bilkrosstevning nede på marken. Det spiller ingen roll, men her kommer han, Henning Solberg. Ja. Det är den största bil vi har här. 43-69. Men följ med om Alexander Wall är uppe på andra här då. Precis, och det står meter in Wall här, och det är frågan om Tor om inte han kommer att ta Henning. Ja, det kan bli ett väldigt tufft uppgör på slutet här då. Nu gäller att han trycker på den där högersleven i Saben, så det står härliga till. Men Henning har noen meter, mange meter, ja, vi snakker om 100 meters forskjell her, så han foreløpig, men Alexander kjører fort med sin Citroën her. Her kommer Henning til ny passering. Her kommer han opp her nå, det ser riktig bra ut, han hanterer Saben snyggt, kanskje litt fel snyggt faktisk, for mål kommer her. Ok, 1.22.97 Gunnar. 1.22.97, ja, det er bra tid ändå her, vi skal se hva det rekker til sen. Ja. Ja, jag är lite usikker om mål är nära nog. Ja, mål är nära. Han är i ledningen. Tror du det? Nästan är tvåa nu. Ja, då är det blivit meter igen. Henning kommer och har en bra ledelse förlöpig.